Jo, välkomna till Manges blogg. Det var ett bra tag sedan. Måste göra blogg nu, början på det här avsnittet. För det ska komma lite spel idag. Ska det i alla fall. Nu har min älskling gjort som härlig frukost. Men så blir det så mörkt som man ser ingenting. What the fuck. Ägg. Toast och gurka. Och här är ju värsta frukost, eller hotellfrukosten. Och jag har försökt vara pigg på morgon, kolla på när folk spelar tv-spel på Xboxen och druckit energidryck, men jag somnade ändå. Så det är fan trött jag varit. Det ska bli frukost nu i alla fall. Sen idag ska spel som heter Rare Replay komma ut, som jag förbokar. Så det är release datum, så det ska komma idag. Hoppas jag. Och ja, vad säger man? Det blir klipp då, för det kommer visa vad det är för något. Vad det är för spel. Det är box med massa spel. 30 spel i ett från, ja, grupp, nej vad fanns det, från ett märke som heter Rare. Så det ska bli intressant, kul. Ja, så det kommer att bli blogg om det. Och imorgon kommer det också att bli blogg. För det kommer att bli, ska vara i stan då. Lulla omkring Gamla stan. Jag har ursäkt att det inte har varit någon blogg på länge. Det har inte haft ork, och så det skulle bli att vi skulle gå på Pride, men då mådde frugan dåligt, hade ont i magen, så att det vart ingenting då. Men som sagt, för jag vill se om det blir spel idag. Jag sätter ihop i sådana fall med det som är nu liksom. Annars så blir det en lyxig frukostgrej. Nej, men det kommer att bli mer än det här liksom. Hoppas jag inte har missat för mycket prenumeranter. Inte orkar vänta. Men ja, jag läser till att det kommer fler liksom. Det får det fint så länge, så det blir en fin fortsättning. Nu blir det dags att äta götta. Så syns det sen. Tjo! Tjo! Fortsättning här nu. Ja, som ni ser så har det kommit paket. Jag sitter här med CD-on mellan benen. Tyvärr så var det inte det paketet jag hade hoppats på. Men det är väl huvudsaken, det kommer paket. Här har vi en OBH Nordica kniv. Real shit. En jävla trams här, eller? Ska vi se vad det är i det här paketet? Jag har ju nästan glömt bort själv vad jag har beställt. Kan det vara en upplöst Barbara jag har mellan benen? Nej, nej, nej. Jag har beställt en massa plast. En massa plast. Plast. Titta, husse har beställt dyr och fin plast. Och husse beställt till dig. Var du glad? Nej då. Titta, smek den. Här kan du ligga med huvudet på. Jätteroligt. Åh, titta. Titta, jag har beställt en faktura. Följesedel. Ja, så. Det är det jag har beställt. Nej. Men där tar vi. Står den. Ser ni vad det är? Hobbit i 3D. Ba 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 bam. Ba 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 bam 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 bam. Jag tror det ska ska öppna den här, för jag tror det är
Det var inte alls en massa god saker i den här. Jag trodde att det var det, men det var inte det. Nu var jag lite besviken. Men skitsamma. I alla fall i 3D. Det var bra pris på skiten. Så det slår man ju till. Och så har vi förebyggande syfte gamen, vet du. Wow. 3 månader live guld. Ska vi knappa in på en gång, vet du. Den jäkla Xboxen där nere, vet du. Ser ut som en... Fan då. Att det inte var... Ja, jag var ju lite besviken nu. Eller vi får se. Kanske är... Jag får... Kirurgen gör ett ingrepp. Fall det är några andra roliga godsaker. Nej, den här. Men vad? Ursäkta, filma vin. Vet. I alla fall jag kan inte göra saker, flera saker samtidigt. Vad dum! Är de inplastade de här också, eller? Fuck. Nej, men det ska vi säga. Nej, men titta. Nej, men nu börjar det likna. Nej. Nej. Vänta. Jaha. Ja, det kanske var vanliga Blu-rayen. Och så är det 2-3D. Nej, jo. What the fuck? Jaha. Men här var det extra material. Vad fan, kukbulle. För det var, ja, det var en box som såg ut som den där. Då skulle det vara 3D, eller så här, 3D Blu-ray. Sen skulle det vara 12 stycken vanliga Blu-ray. Ja. Shit happens. Trodde det skulle vara den. Men det var det ju inte. Om det är samma shitten. Ja, ja. Men i alla fall en specialare från varje film då. Ja, ja. Men. Imorgon kommer det nog fler grejer. Men vi ska knappa in till Xbox One. Ni får det fint så länge. Har det gått på er? Peace out. Ta hand om er. Och så blir det filmning i Gamla stan imorgon. Så häng på det. Ska jag väl knäppa lite kort och vara en riktig jävla turist och gå vilse som fan. Jag tror jag ska till Gamla stan. Vi får se. Man får se vart man hamnar. Det får fint. Peace.